Hallå! Och välkommen till den första problemlösningsvideon på över ett år. Och jag tänkte, när på året är det bäst att göra en problemlösning om man ska göra en på ett år? Jo, självklart i samband med Alla hjärtans dag. Inte för att man kanske har mer problem då, men kanske för att många tänker på sina problem mer. När allting bara ska firas och alla ska vara så kära och lyckliga och sådär. Och jag har ju egentligen slutat med de här videosarna. Det är ingenting som jag gör liksom, som sagt, jag har inte gjort det på ett år. Och anledningen är egentligen för att jag kände att det blev för spretigt på kanalen. Och YouTube tycker inte om spretighet. YouTube tycker inte om min kanal så himla mycket i största allmänhet. Men det hör inte hit. Jag bad ju er skriva in frågor till mig på DM på Instagram. Så att jag kunde ha lite problem som ändå var aktuella just nu att lösa. Tänk att det är lite roligare än att ta sånt som typ ligger sedan ett år tillbaks. Och den första frågan lyder så här. Jag hade en crush på en tjej i 2 år innan jag till slut sa något. Och det var tyvärr inte ömsesidigt. Detta var i höstas förra året. Och jag har svårt att gå vidare. Hopp. För det första, kudos till dig för att du vågade säga någonting. Det är ju verkligen liksom det första och det största steget att ta. Och det är ju såklart en chansning för att det kan gå jättebra men det kan ju också gå inte lika bra. Och det första jag tror du behöver göra, eller det du behöver göra nu när det faktiskt har gått några månader, det är att acceptera det. Det är jättesvårt. Men att liksom bara acceptera att okej, jag har fortfarande känslor, bara en sån sak. För om man förnekar det för sig själv så kommer man heller inte kunna hantera det. Men också acceptera att hon inte har känslor för dig. Och att acceptera att det inte kommer bli ni. Sen så är det inte som att bara för att hon sa att hon inte hade känslor för dig, att du bara knäppte med fingrarna och sen var alla känslor borta. Utan låt det också ta tid. Men du måste bestämma om det är så att det går att ha henne kvar i ditt liv. Nu vet jag såklart inte hur stor del av ditt liv hon var då, hur stor del hon är nu och sådär. Men bara en sån sak som att följa henne på Instagram. Är det så att det inte är så att ni jobbar ihop eller går i skolan ihop eller någonting, utan det faktiskt går att åtminstone för en liten stund stänga den dörren, så skulle jag nog faktiskt göra det. För att hela tiden bli påmind om de sakerna som du faktiskt blev kär i från början. Det kommer vara svårare att komma över det. Då är det bättre att liksom, när det fortfarande känns liksom lite infekterat, att försöka stänga den dörren så gott det går. Jag menar, jobbar ni ihop, ja men okej, försök kanske då att hon kommer fatta om det är så att du inte vill sitta bredvid henne på lunchen varje dag, eller om det är så att du kanske inte känner för att gå till kaffemaskinen när hon står där, och låt det ta tid. Det kommer inte gå snabbt. Jag känner mig lite ringrostig när det kommer till problemlösning, men det får jag väl också vara, för att det var ju ett tag sedan. Men steg ett verkligen att acceptera att det är som det är. Och sen att välja den vägen som funkar bäst för dig. Det är helt okej att bara liksom stänga den dörren. Även fast det kanske inte är det roligaste att göra. Men det kanske är precis det du behöver göra. Jag hoppas att det åtminstone kunde vara lite till hjälp. Jag har börjat gilla en tjej jättemycket men är rädd för att gå för snabbt. Jag har bara känt henne omkring 2 veckor och vi har blivit jättebra vänner. Och jag är rädd för att make a move för fort. Svinsvårt, det också. Det jag hade gjort där, det är att verkligen försöka komma fram till om hon också har känslor. Utan att liksom fråga det rakt ut. För att innan du make a move så behöver du veta om, eller veta, du behöver ha på känn om det är så att hon också faktiskt är intresserad, eller om hon bara tycker att du är svinkul och härlig som människa och bara vill vara vän. Och ett sätt att, alltså det är inte det bästa sättet, men ett sätt att göra det på, det är lite som så här, hur reagerar hon om du säger att någon annan tjej är snygg? Hur reagerar hon om du, alltså bara kommenterar en snygg kändis? Att testa lite så. Och försök verkligen läsa av hur hon reagerar. Blir hon så här, åh gud, jag tycker så, oh wow, oh. Så att hon också blir liksom engagerad i det. Typ som att hon försöker fixa ihop dig med den här personen, om det då inte är en kändis. Då skulle jag tolka det lite som att, okej, just nu kanske jag ska ta det lite lugnt. Blir hon lite så här, ja hon är snygg.
kanske det kan vara ett tecken på att det kan vara någonting där. Men 2 veckor är jättekort tid. Men ibland så krävs det inte mer än 2 veckor. Alltså jag menar, när jag träffade Tim så visste jag sekunden vi träffades att såhär, det är honom jag ska ha. Och han hade inget val. Så är det rätt så känns det rätt liksom. Känns det rätt så är det rätt. Och precis som jag sa med förra frågan, att såhär, kudos till dig för att du faktiskt vågade. Det värsta som kan hända är att hon inte åtminstone just nu har känslor för dig. Men jag skulle nog liksom, ja men, testa lite sådär, känna på det lite först. Är det så att ni fortfarande liksom, om ni går i skolan tillsammans och träffas så, eller jobbar tillsammans, eller liksom det är någon aktivitet som gör att ni ses ofta och kanske också har gemensamma vänner, så kanske det går att se lite vad de tänker om situationen. Om det är någon som du kan liksom anförtro dig åt. Du behöver inte säga att du är så här superkär och vill bli tillsammans med henne, men att liksom känna lite på vad de tror. Det hade jag gjort i alla fall, om jag kände att det var någon som jag kunde lita på, anförtro mig till. Nästa fråga. Hej Ella. Hur gör man för att våga släppa in någon? Har väldigt svårt för det, men vill inte ha svårt för det. Snälla, hjälp. Ja, alltså, anledningen till varför man har svårt för att släppa in någon är väl det man ska komma fram till först. Har man svårt för att släppa in någon för att man är rädd att den personen liksom ska såra en eller ska lämna en, då får man ju också tänka att okay, det värsta som kan hända nu är att den här personen sårar mig eller lämnar mig. Och hur mycket är det värt för mig att riskera att den här personen sårar eller lämnar mig? För att det finns heller ingen möjlighet att den här personen skulle kunna göra mig till den världens lyckligaste människa om jag inte försöker. Och sen finns det också så här att släppa in någon. Du behöver inte öppna upp den djupaste, liksom, längst in i hjärtat. Men bara liksom successivt, steg för steg. Testa att liksom kanske berätta någonting som känns lite jobbigt. Testa att faktiskt fråga om någon person vill ta en fika. Eller hänga med och träna. Eller vad det nu kan vara. De här små stegen som inte är liksom, hej vi är bästa kompisar. Eller hej nu ska vi bli tillsammans. Utan de här små stegen. Om anledningen till varför du inte liksom vågar släppa in någon är för att du är typ rädd för att den personen inte ska uppskatta dig, då ska du verkligen försöka bara totalt stänga av de tankarna. För att vi är oftast de absolut hårdaste och tuffaste kritikerna mot oss själva. Och om du går in i det med öppet sinne, så ger du en chans där också. Man behöver liksom inte öppna upp allting direkt om det känns jobbigt. Och försök att inte döma dig själv. Och jag vet att det finns så otroligt många situationer där man sitter där själv och känner sig så tråkig. Att man bara säger fel saker och att man liksom, det är inte rätt helt enkelt. Men ofta så märker man det där så mycket mer själv än vad folk runt omkring gör. Och om du får den här känslan av att säga, åh gud vad jag är tråkig i den här situationen, eller åh vad jag inte skulle ha sagt det där, anförtro dig också till en person då om att du känner dig tråkig och om att du känner att du säger fel saker. För att jag är helt säker på att, för det första, att det här är inte någonting som andra märker, och att den personen du anförtror dig till faktiskt kommer vilja hjälpa dig. För att många bryr sig också väldigt mycket mer än vad det ser ut som. Och jag säger ofta till mina youtubers, det låter så konstigt när jag pratar om mina youtubers, men de som jag jobbar med, att det finns också en skillnad mellan att vara personlig och att vara privat. Att börja liksom tassa in på personlig planet för att våga släppa in en människa, då kommer den människan fortfarande känna som att den har fått reda på massa saker om dig, men du har inte berättat någonting om dig själv som den kan använda mot dig. Och då är det heller inte lika farligt om den här personen skulle, eller farligt låter hemskt, men det är inte lika ont om den här personen skulle vända dig i ryggen. Nästa fråga lyder så här. Hej finaste Ella. Mitt kärleksproblem är att det känns som att jag aldrig kommer hitta någon att leva mitt liv med, alltså en partner. Jag är ju ändå bara 23 år, så jag är inte så gammal, men det känns som att jag kommer vara single and ready to mingle i all evighet.
Har du något tips på hur jag kan sluta tänka så? Känner mig ganska deppig över det. Och inte jätteglad direkt. Vad tråkigt! Och vilken jobbig känsla att känna liksom att man redan som 23-åring är körd. För så är det ju verkligen inte. Och det vet du ju själv också innerst inne. Att som 23-åring ha hittat liksom den personen man ska spendera resten av sitt liv med är det inte många som har gjort. Jag menar, mina föräldrar träffades när de var 34. Gifte sig när de var 36. Skaffade mig när de var 38. Så att det finns många år kvar för dig att hitta personen som är rätt person för dig. Så att det behöver du verkligen inte vara orolig för. Men, har jag några konkreta tips? Det är ju superklyschigt. Men att säga att du kommer hitta personen när du slutar leta. Det finns alldeles för många saker som pekar på att det faktiskt stämmer. För att inte nämna det. Så att bara helt enkelt. Det är så lätt för mig att säga som har varit pojkvän i 6 år. Att försöka tänka bort de där tankarna av att så fort du är. Typ så fort du går ut och träffar folk. Att du är på lite så här letningshumör. Att du har liksom så här taggan utåt eller vad man ska säga. Och då menar jag taggan utåt som att du är arg. Utan att du hela tiden i bakhuvudet när du träffar en ny person tänker. Är det här en potentiell partner för mig? Att försöka göra ditt bästa att stänga av de tankarna kommer faktiskt hjälpa dig. För att liksom jag har aldrig haft så kul tillsammans med människor av liksom det andra könet eller det könet som jag liksom attraheras av sen jag liksom hamnade i ett stadigt förhållande. För att den här spänningen av att liksom är det någonting mellan oss, kan det här leda till någonting, den försvinner när man är medveten om att så här, det här kommer aldrig hända. Om ni fattar vad jag menar. Så att försöka liksom tänka bort varenda person du möter som en potentiell partner kommer hjälpa dig att hitta en potentiell partner. Men det gör ju också så att du måste ju också lösa det här undermedvetet. Du måste faktiskt komma till en så här: okej, nu ska jag faktiskt inte leta förrän jag fyller 25. Då är det okej för mig att börja liksom tänka på det här igen. Eller okej, nu ska jag på 6 månader bara prioritera mig. Jag ska skita i det här med en partner. Och jag säger inte att det kommer vara lätt. Men att sätta upp något sånt för dig för att så här, få slappna av lite. För jag är helt säker på att det finns en person där ute som kanske letar efter dig också. Kanske går runt där i sin lilla värld och undrar varför är jag single och ready to mingle och varför är ingen här som vill mingla med mig. Och det är klart att det är klyschigt att säga att det finns någon där för alla. Men jag tror att det är så otroligt många som stressar upp sig alldeles, alldeles för mycket över att man är singel och att allting i samhället säger att man ska leva i tvåsamhet och allt sånt där. Försök istället njuta av att faktiskt bara ha dig. För du har resten av livet på dig att kanske dela med någon annan. Om det nu kan vara till någon hjälp eller om jag bara liksom gör det värre. Men för min del så har liksom personen för mig alltid dykt upp när jag inte har letat. Alltid. Den första frågan som jag fick, som jag vet att den här personen har skrivit det viss allvar, absolut, men också lite på skämt. Och det är: hur löser jag en dejt med Lisa Ankarman? Ja du, hur får man en dejt med Lisa Ankarman? Det är ju nästan en fråga som borde ställas till henne. För att jag kan tyvärr inte svara på det. Nu ska jag ta ett sista problem innan jag tackar för mig och den här långa videon. Hej, jag har ett kärleksproblem. Jag har börjat få känslor för en kille. Problemet är att han är en familjekompis till mig och våra föräldrar är väldigt nära. Och sen är det till det riktiga problemet. Jag är nära vän med hans lilla syster. Och hon vet inte att vi typ flörtar på Snap. Vet inte vad jag ska göra. Han är kanske inte den bästa att få känslor för. Så jag undrar om det är värt att fortsätta flörta. Flörta? Hur gammal är jag? är 16 år, säger i alla fall den här personen. Vem har inte haft känslor för en familjevän, känner jag.
i liksom, och speciellt liksom, herregud, när jag var liksom ännu yngre, när man var typ 10-12. Ja, det känns så fel av bunten. Men nu till ditt problem. Det jag reagerar på är lite det här med att du skriver i slutet att det kanske inte är den bästa att få känslor för. Och där skulle jag liksom säga, är det inte den bästa att få känslor för att just det är en familjevän? Eller är det inte bäst att få känslor för att han helt enkelt inte är bra för dig? Är han inte bra för dig? Nej, men då kanske jag skulle försöka trycka undan de här känslorna. Men är det så att det är bara för att han är en familjevän som det inte är bra, då hade jag skitit det att inte vara bra och kört. Du skriver att du är nära vän med hans lilla syster. Och beroende på såklart hur du tror att hon skulle reagera, såklart blir hon chockad från början. Det skulle väl alla bli. Men om du tror att hon skulle bli chockad men sen typ acceptera det och kanske möjligtvis vara fine med det, då skulle jag prata med henne. För att om du faktiskt är seriös med det här, så kommer ju hon få reda på det så småningom om det faktiskt skulle bli någonting mellan er. Så att om ni faktiskt är nära vänner, så hade jag nog tagit med henne. Och då kan du ju också liksom bolla med henne i vad hon tror. Och är det så att hon bara tycker du är helt dum i huvudet, så kan du också låtsas som att känslorna gick över. Du hade bara sett en kärleksfilm, så du var bara lite extra kär i kärleken liksom. Man kan hitta bort förklaringen för sånt. Så hade nog jag gjort om jag var 16 år och väldigt bra kompis med lilla systern till den jag var kär i. Och jag hoppas att du förstår vart jag liksom, vad jag menade. Konkretiserat, prata med lilla systern. Om du känner att det är så här, det här är ju faktiskt möjligt att prata om. Om inte, får du försöka lösa det på annat håll. Men om du kan prata med lilla syran, gör det, för hon kommer faktiskt få reda på det så småningom om det faktiskt skulle bli någonting. Och om det inte skulle bli någonting, då får du bara säga att du var kär i kärleken. Så. I alla fall ett litet problemlösning. Om det är någon som har en jättebra lösning på det här problemet, så får ni jättegärna hjälpa till i kommentarsfälten. Men det var allt för mig idag. Så konstigt att spela in en problemlösningsvideo så här ett år senare. Jag är absolut ringrostig. Men jag hoppas att jag åtminstone kunde hjälpa någon av er där ute. Nu när vi verkligen närmar oss alla hjärtans dag. Tack för att du kollade. Ta hand om dig.